Är du ny här? Ja. Ska jag visa något? Okej. Okay. Vem är du snackar med? Jag snackar med någon som inte är här. Håll den då. Jobba när du kan ute så länge. Är du klar? Oj. Vad är det grisar här? Jag kan få folk till att göra ting. Mamma. Vad gör du som känner? Vad var det som skedde egentligen? Vi lekte på nytt.